Så, jag ska börja med att titta på, det är Moa här då som säger att om A är 6 och B är 20 så har den här ekvationen lösningen x lika med 7. Är det sant? Ja, vi kan göra en kontroll helt enkelt bara. Vi tittar på vänsterledet. Och så sen istället för x så sätter vi in 7 och istället för A så sätter vi in 6. Då har vi att 2 gånger 7 plus 6. Det här är 14. 14 plus 6. Det här är alltså 20. Så. Högerledet då. Det är ett B och det är 20. Och då har jag att vänsterledet är lika med högerledet. Så lösning. OK. Svar. Ja, Moa har rätt.